Hej René, Henrik Schyffert. Hej. Jag har en sån jättekonstig fråga. Jag sitter i bilen på vägen från min terapeut och vi satt där och så pratade vi så här om, du vet, när man blir äldre och så här, besvikelse som man har haft. Och då så nämnde jag dig faktiskt. Det här, vilket liv som du gör. Och så slog det mig att jag har inte blivit bjuden till att vara med i det programmet. Så sa jag det till min terapeut att det är lite av en besvikelse. Och då tänkte jag, fan, jag ringer på en gång. Gud, ja. Men först vill jag ju säga att vi har ju inte gjort så himla många program, Henrik. Jag fattar det. Men jag är ju ändå så här, det är 30 år i branschen. Alltså jag har gjort en hel del. Så att jag tänker så här, jag kanske inte är lika folklig på det sättet. Men. Jo, men du är ju superpopulär. Så det råder väl ingen tvekan om. Nej. Att du är jättestor, ja, i Sverige. Jag har filat på ett öppningsnummer där som är väldigt, väldigt, som jag är extremt nöjd med. Och om du vill så skulle jag kunna liksom skicka en text på det bara för att se hur jag tänkt. Så här, för det skulle kunna vara med. Okej, men alltså allt innehåll och så i det här programmet är ju liksom tänkt att vara en överraskning liksom för dem som är med. Om det blir av, får man något betalt också då eller? Alltså det vet inte jag. Jag lägger mig inte i den typen av frågor. Tack för att jag fick ringa i alla fall. Det var det viktiga. Nej, men absolut. Mm. Men jag kollar lite och snackar med gänget och så kan vi väl höra oss här kanske efter helgen eller så. Ja, det blir jättebra. Du, tar hand om dig. Hälsa David. Ja, du också. Ja. Hej då. Okej. Kram. Hej. Nej, men gud, shit. Vi får panik. Hon fick panik. Hon kommer att gå i terapi.